Så, jag ska förenkla det här. Så jag sätter det här på ett gemensamt bråkstreck. 5, det kan jag tänka som 5 delat med 1. Så jag får 5 parentes 2x plus 3 här delat med 2x. Här finns det inga faktorer som jag kan förenkla bort här. Så det här är det jag kan skriva. Jag kan inte förenkla någonting ytterligare. Så uttrycket går ej att förenkla.